trean Modo där hemvändande Niklas Sundström och norrmannen Per-Åge Skröder haft en framträdande roll. Besöker nu tjuan Luleå. Det var också gästerna som skulle ta ledningen i matchen. Passito, men den får pucken av Adam Andersson och kämpar in pucken bakom 19-åriga Mattias Modi som fortsätter i Luleås mål efter succéinhoppet mot Brynäs senast. Luleå fick direkt en chans att kvittera genom Martin Shabada, men Karol Krishan är på topp idag. 19 räddade skott i första perioden. Shabada skadades och ersattes av Mikael Lidhammar. Andra perioden så, och Luleås andra friläge i matchen. Johan Harjo kan inte överlista Karol Krishan. En kvart in i andra perioden skulle Luleå äntligen få utdelning på alla sina chanser. Första målet kom i 5-4 läge. Pekka Sarova direkt skott. Nästa mål kom 4 minuter efter, då med 2 man mera på isen. Direkt skott igen. Denna gången var det Jaroslav Opsut. Passning då ifrån Pekka Sarovo. 3:e och sista perioden så, och det är Luleås match. För endast 4 minuter in i perioden kommer Roger Åkerström ut ifrån utvisningsbåset och sätter dit 3-1. Rakt i krysset bakom Karol Krishan. Modospelarna förstod vad som var på gång och skapade ett konstant tryck mot Mattias Modig i Luleåmålet. Och då blottades luckor bakåt och Linus Omark får göra sitt första elitseriemål. Och det står 4-1 i Luleå när det återstår 6 minuter av matchen. Luleå kunde bevaka sin ledning och Modo hade väl gett upp. Då gör Viktor Lindgren 5-1 som blir slutresultatet i den här matchen. En trevlig match som såg ut att gå Modos väg, men som Luleå effektivt gjorde till sin egen föreställning. 42-26 i skott som speglar målen väl. Och Luleå nu på en 7:e plats.